Ja. Det spelar ingen roll va? Nej. Bättre kontakt. Akta fingrarna bara. Jo då, jag vet. Det gör jävligt ont. Ja, det gör det, kan jag lova det. Kommer fan dö om man får på sig. Men vad? Det gör inte om man sätter igen va? Jo, vi måste sätta båda, en i varje. Fy fan inte innan den här helgen. Ah, jävlar vad rädd jag blev. Jävla bullfitta så ska de här omkring. Jo, vad ska det vara? Rasmus i vintras. Vad är med honom? Jävlar vad rätt jag igen då? Så jag håller på igen. Åh jävlar. Högtalaren ploppade till. Jag missade. För att du skiter den. Visst ploppade till en? Jag skiter den. Jag kommer bli asrädd, fan. Är du lugn? Sätter du en i varje? Ja. Det var slut! Vart han bränd? Inte. Oh jävlar, här häller det till det. Åh jävlar, luktar bränt. Vänta, vi lyssnar på spolen. Ja, spolen brann här. Ska vi testa? Testa. Ja, hör här. Vad ska vi göra? Vi måste sätta i kontakten. En i varje. Det rör lite här uppe. Aj! Går det? Han brann va? Gjorde han det? Kan vi stänga av?